För det räcker det inte. Vad sa du väl? Skriv få till stängsäker högst upp. Så ja. Mm, annars får rima kolla. Men det är det S i vänster då? Nej, det är... Vänta. Det är... Ja, men du måste skriva in i så. Nej, vänta. Nej, det är... Ja, då måste det också återställas. Programmet är bättre. Alltså hade du noterat det som diss va, så hade det varit inga problem. Ja, jag skriver diss. Ja, men det är okej nu. Jag skriver diss. Så kommer jag ihåg det. Ja. Så svettig om händerna.
skogsarbetaren är H-et, är det tillsammans med det där H-et? Jo, men det är bara att räkna. Ja, jag men bara, men jag orkar inte. Jag måste skriva in det, speciellt när du sitter och dabbar dig där uppe. Ja. Nej. Du ska göra så här. Fort, och... det, man har ingen chans att... Och... Vad är det fort? 63, det är ganska snabbt. Mm. Fortsätt. Det är någon som vill med någonting. Ja. Ja, nu kör vi. Usch, vad varmt det är. Jag måste ta av sig. Ja, men Jesus, ska du spela in också? Ja, men det spelar ingen roll. Jag ska inte sätta på någonstans. Vänta lite. Ja. Usch, jag glider. Vänta. En, två. Ja, men det var ju ganska besvärligt. Ja, det är besvärligt. Roligt om det är besvärligt. Alltså, det är så sakta. Ja, men du måste avläsa nu. Annars svinger jag efter Riva. Till ligga, alltså du måste vänta på min 16. Ja, ja. Mm. Vad är det här? Nej, vi måste bestämma en tempo. Nej, men nu har vi tittat en bil. Nej, det är ett F. Du ser så diff. Men det är F alltså. Men det är noterat som E i, så det är plötsligt F. Så. Syll på det du. Så står det. Sen står det... Thank you.
Skrivna kromatiska tecken. Alltså det finns ju andra ackord än dimackord faktiskt i musiken. Vill jag höra ett violinklang som konsert? Ja, ja. Inte då tar där. Vi inte där. 1, 2, 3.
Man har ju knäppt och sett där också. Ja, det blir bättre än längre. Jag tycker inte att figuren är preppad för att den är så svår att följa med det där. Annars är det inte överbundet så är det ganska lätt. Men det är överbundet. Just det, nu vet jag. Så. Men det är sist fortfarande. Så ass i samma ackord, alltså det är ju fint. Ja, yeah.
Och ska du spela den eller klarar du av det? Ja, det klarar jag. Annars får du ringa här igen. Så såna här höga toner. Thank you.
med näsan. Den här spelar på konsert, ja, men det är inte riktigt samma, det är lite mer försiktigt. Det har jag inte märkt. Ja. Ja. Just så, där går jag från pianissen och till forte, till exempel. Okej, nu kör vi långsamt bara. Ja. Två, tre, fyra. Det ska jag kolla. Av samma ton. Ja, det är lite ovanligt. Okej. Thank you.
höra ordentliga toner. Okej, fyll. Ja, den ska jag. Du var... Tre, fyra.